Sitten suunnista puhuttiin, jotta voi ottaa jo sitten potuaita, jos ne otetaan sille, jotta voi vaan juuniasta jo miet ottaa jo elistä osaan sille, jotta voi patetaan sun fin. Där så finns Amanda i Göteborg och måste jag säga att hon ska till Göteborg i den är jätte alltså den är så rolig Amanda och man kan omträda där om man vill och bara när coronan är över och sådana saker. Och ja, det är jätteroligt att åka till Göteborg.